25, grafen visar y är lika med c dividerat med x. För vilka x-värden är y större än 4? Man tittar på den här. Den fortsätter ju. Fortsätter, fortsätter, fortsätter. Men den aldrig träffar den här. Så blir det större mellan den här. X som är den och i den här. Men i er bok har man skrivit så här. Att det ska vara... Det ska vara, vad nu då? X är mindre än 1 i er bok. Ja, jag skulle inte acceptera den egentligen. Jag skulle acceptera X är större än 0, men mindre än 1. Ja, förlåt om jag har sagt större här. X är mindre än 1 i er bok. Därför den här mellan den här. X och den här X kommer bara bli längre och längre så och kommer att träffa kommer aldrig att träffa i och så blir det i blir det mer och mer desto mindre X så X är mindre än 1 om er bok säger så det får vi, men jag är lite emot det, jag skulle vilja den här är svaret X är större än 0. Alltså större än 0. Därför den kommer aldrig på andra sidan. Eller den kommer aldrig till 0. Men mindre än 1. Det är lite bättre. Så att. Därför att. Varför vill jag att ni ska förstå den. Därför att i B-frågan. Bestäm konstanten C. Det betyder att när det är exakt 4. Där. Den punkten. När det är exakt 4. Den har börjat på något sätt. Det är bara den här som man har. Om man vill ha den här då, punkten också. Det är jätteviktigt. Den här punkten är 4 och 1. Den här punkten är 4 och 2. Nej. 2 och 2. 2 och 2. Ska vi titta. Man kan hitta C där då. Så det första är I är lika med C. Dividerat med X. Så har vi 4 är lika med C dividerat med 1. Så har vi C är lika med 1. C är lika med 4. Kan vi prova den andra så att vi säger att det är det. Så har vi I är 2 är lika med C är konstant och X är 2. Multiplicerar man 2 till båda så har man C, det blir 1 där nu då, är lika med 4. Så var det en punkt som ni försöker rätta. Ja, ni kan försöka den här. Vad blir det där 1 då? Så har vi 4 och 1. Så har vi 1 är lika med C dividerat med 4. Så multiplicerar vi båda med 4. Så C måste vara 4. Så det här är jättemånga punkter som berättar till oss. Naturligtvis de andra punkter också berättar till oss. Var den ligger. Vad det ser, men det enklaste är de tre punkterna som är exakta, som ni ser där, som jag har nämnt.